Oj! Här är det lätt att sätta kaffet i vrångstrupen. Jag vet att här fanns inlämningar och nu är alla inlämningarna borta. Det finns ingen anledning till oro. Det finns en enkel förklaring och det är lätt att åtgärda. Så här är det. Jag har gett förlängd tillgång till en student. Och när jag gjorde det så råkade jag av misstag plocka bort tillgången för övriga studenter. Och det är bara att lägga tillbaka deras tillgång igen. Jag gör så här. Jag klickar på redigera. Jag scrollar allra längst ner på sidan. Här ser jag att jag har gett tillgång till en student. Och det jag behöver göra nu är att lägga till de övriga. Då klickar jag på lägg till. Och så skriver jag alla. Canvas ändrar automatiskt det här till alla andra, för det finns ju redan en student med avvikande tillgång. Om jag vill kan jag sätta in ett inlämningsdatum. Det är egentligen inte viktigt, men jag väljer ändå att sätta in det ursprungliga inlämningsdatumet. Och det var 1 mars. Och 1 mars. Och så sparar jag. Och nu är allt som det ska vara. De tidigare inlämningarna är tillbaka. Och här i texten under ser jag att jag har en student med förlängd tillgång och övriga har den tillgång de hade från början.